Det här är Vakna med Energy. God morgon, tack för att du lyssnar på Ola Lustig och Malin Gramer. Jajamän, god morgon. Vad är för dag idag? Ja, men idag är fredag! Mm. Och vi gästas av kvinnan som ska få en applåd nu, Jennifer Åkerman! Bravo! Ja, du bugar här för radiopubliken. Välkommen! En halvbugning blir det. Straight out of Hollywood, typ. Typ. Mm. Jennifer är med i nya säsongen av Svenska Hollywoodfruar. Ja, jag är så peppad den här säsongen. Tillsammans med, det är Isabel Adrian, va? Ja. Och Gunilla Persson är med. Mm. Jajamän, Maria Mansami är med, Elena Bell är med. Och Jennifer Åkerman. Yes. Lilla syrra var till Malin Åkerman. Mm. Är du minst? Ja, det, yngst av tre. Man ser nästan det på dig, du ser ut som en liten skitunge. Som så här. Jag var faktiskt supersnäll, jag var den snällaste, tycker jag. Var det så? Vad var Malin då? Var hon ingen schysst? Jo, hon var schysst. Hon var liksom, hon blev ju liksom, hon är 11 år äldre än mig, så hon blev lite sådär kompis, lite, inte mamma, men alltså lite, man såg upp till henne väldigt mycket. Och Micke, köpte hon Micke ut till dig? Var jävlig mot mig. Vad sa du? Köpte hon ut till dig och sådär, alkohol och sånt? Nej, hon bodde i Kanada, så hon kom hem på sommaren. Men nej, köpte inte ut, ska jag inte säga att hon gjorde. Det gjorde men, min syra i alla fall, det var ändå, det var bra. Det var bra att hans syra på den tiden, tyckte du? Ja, men faktiskt. Hon fixade så här falsk lägg någon gång när vi var typ 14. Titta, nu kryper från Kanada, sånt där, men jag ska inte säga för mycket. Ja, för du kunde ju köra samma lägg som henne, för ni är ju ändå ganska lika liksom. Ja, men alltså. Hon, det var ju så mycket, jag kunde inte komma, alltså, om jag är 14 och hon var 25, man såg att jag liksom inte var 25, jag såg så himla ung ut då också. Vilken grej alltså. Ja. Men du, berättar lite grann om nya säsongen av Hollywoodfruar, du är ju definitivt den yngsta frun. Eller, alltså, och du är ju en fru, men du har inga barn och så. Jag är ingen fru egentligen heller, jag är inte gift, men jag bor med min pojkvän i LA. Och, det här är Tom då från Walking Dead, ska vi säga. Tom Payne. Han har blivit det nu senaste åren. Ja, Walking Dead Tom. Walking Dead Tom. Jesus som han heter på i serien. Mm-hmm. Men så vi är inte gifta, men vi bor tillsammans. Och ja, men det ska bli kul att få visa Sverige, en annan sida av Hollywood. Men vad kommer du att bidra med? Blir det inte lika mycket lyx, eller vad blir det av dig? Nej, alltså vi lever inte säkert lyxigt, och jag är ingen så här stor shoppare och spenderar så mycket pengar och hela den biten, utan vi liksom, vi bor tillsammans och vi jobbar med det vi gör och väldigt... Lite mer så artsy, skulle jag vilja säga. Jag fick för 20 minuter sedan bara reda på att du, Jennifer, du är jätteduktig sångerska och sjunger i ett grymt band. Ja, det var lite det man ville kanske. Så att det är mycket musik i min del av programmet. Åh, vad kul! Man får följa med i studion, via spelningar och ja, det är som händer ju grejer på vägen. Sådär. Men, Jennifers band i Hollywood. Fy fan vad glammigt det låter, jag orkar inte. Verkligen. Det heter Bloke and Bird. Ska vi lyssna lite grann? Jättegärna. Ja. Jag har fastnat för en liten rackare här av era låtar som heter Brooklyn Kid. Ja. Vi tar och lyssnar lite. What do you think about oh, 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 mama let it go, gonna be a Brooklyn kid, under the Brooklyn bridge. Ja, men hur mysigt! Vet du vad jag får? Jag ser en scen i typ Twin Peaks. Oj, framför mig. Vad mörkt. Nej, inte mörkt, lite såhär mystiskt, lite härligt och lite såhär, ja, coolt. Det var Brooklyn Kid i alla fall. Älskar, jättehärligt. Bloke and Birds och Jennifer på sång här. Alltså. Yes, den kommer ut nästa torsdag. Så grymt. Ja. Ja, det här var en liten sneak preview. Ja, en liten sneak på nästa singel. Jag har fått den här av någon skivbolagsmänniska på mejlen här. Det var stort hysch runt här. Det är skitbra, du är grym. Tack, och kul. Ja, men man får följa med när vi faktiskt spelar in den här låten i studion och gör sista justeringarna och sista sången, och så blir det skål där till slut när låten är klar. En annan fråga som jag måste bara undra, hur var det att träffa Gunilla Persson? Du får den hela tiden eller? Det får jag hela tiden, ja. Både innan och efter. Nej, men jag har faktiskt, jag har ju sett på programmet själv och tycker det är ganska underhållande, och tyckte hon var precis som jag hade förväntat mig. Och gud vad pedagogiskt svar. Då ställer jag en annan fråga. Ja. Vem kommer du inte överens med? Men jag träffade bara man och fruarna en gång. Det är inspelat parallellt det här ju. Ja, man har ju sin eget team kan man säga som spelar in. Så sågs vi en gång ute i Ojai som det kallas, på en sån här lite yoga resort. Men jag var lite så, alltså lite bestämd innan att ska jag vara med så är det mest för att jag ska göra min grej och inte sitta på lunch och bråka. Så jag faktiskt var inte med någonting. Titta där, det kanske var klokt. Jag hoppas det. Mm. Mm. Då men är det de musiken. Då är det musiken som folk kommer minnas. Jag hoppas det, ja.